God morgon mina vänner, hur mår du idag? Jag mår bra, jag är lite trött. Klockan är 7:15 och det är den 2 januari idag. Lördag och ja, jag har precis gått upp, ska klä på mig. Jag har ingenting, inga byxor på mig. Bestämde mig för att vlogga med min Canon idag. Jag brukar ju köra min GoPro. Jag känner ju att Canon är väldigt mycket större och tyngre. Men vad tycker ni? Kvaliteten är nog lite bättre tror jag. Man kommer också väldigt nära. Jag tänkte att jag ska sätta mig här nu och få lite energi, käka, dricka lite energidryck. Redigera det sista på förra videon och försöka få upp den, och sen ska jag åka till gymmet i tanken, för sen ska jag hem och hämta min lille Bosing som ska få vara med mig en stund idag. Här är vi utanför gymmet och det är dags. Jag har väl glömt hälften nu. Det är dags för ett benpass och det ska bli kul. Nu kör vi. Kläderna ser ut efter ett riktigt bra benpass. Och nu känner jag äntligen att jag riktigt kan utmana benen och verkligen trötta ut mig. Och på ett helt annat sätt än vad jag har vågat innan. Som sagt, det har gått 9 månader sedan operation. Och just nu kör jag mycket supersätt, trötta ut mig själv. Alltså jag är så skakig i benen nu. Jag kör ett fokus framsida idag. Testa gärna det och... ja, jag hör av er till mig om ni också tyckte att det var fett jobbigt. Alltså det kanske bara var jag som tyckte att det här var... Så då, nu är jag hungrig så jag ska klä på mig igen och så ska jag åka
först och hämta min lilla vovve som är hemma hos mina föräldrar som är och jobbar. Och jag ska vara med henne idag så att hon slipper vara ensam. Och sen så ska jag och hon åka hem och så ska vi äta och så ska jag fixa och dona lite hemma. Alltså jag har lite så tvätt, hänga in tvätt, tvätta kanske och sådär, ja. Städa och sånt skit. Och min kära bror fyller år idag så att vi ska hem till henne och käka lite tacos ikväll. Det blir mysigt och ja. Ja, stort grattis på din födelsedag, älskade bror. Vad fyller du då? 33? 32? Vänta. 33. 33. Grattis. Nu kollar vem som är på besök. Då hämtas henne. Och bra vål och skor. Jas. Gå upp i trappan. Du var hemma hos mig en stund idag. Mysigt va? Du har lite lunch. Ja, strax hjärtat. Du är så duktig. Nej, vänta. Du är en duktig tjej, skulle jag säga. Jag skulle säga du är en duktig tjej. Varsågod. Ja. Dregla hjärtat. Min mat ser typ likadan ut. Kalkon för henne. Kycklinglasagne till mig. Och tips från mig till er. De här. Dessa är ifrån ett UF-företag. Dryck Saver. Och skitbra att ha på burkar och så. För att typ som jag, när jag cyklar. Så har jag kanske inte druckit upp en hel dricka. Eller kanske vill börja med den hemma. Sätter jag på locket så kan jag ha den i cykelkorgen eller i jackfickan. Svinbra. Tips från mig. Inget samarbete, bara genuint jävla grymt UF-företag. Ja, så här ser det ut just nu. Jag har precis lagt upp en ny video på kanalen. Klockan är 1:45 och vi har sovit. Alltså typ bara en halvtimme kanske eller 40 minuter. Och vi ska ta oss ut. Så ska vi åka till mina föräldrar och hämta. Vi ska byta så att jag får min cykel. Den har varit på lite lagning. Men alltså vad är liksom det här för jävla. Hej hjärtat. Ska du åka med? Vi har legat här och kollat på film. Inte gjort så jättemycket. Ätit lite och så. Du är så söt. Ja, nu ska vi fixa lite mat till Märta. Vi cyklar till Leo. Ja, vi ska i alla fall åka till min bror. Och så ska jag och... Ja, det är min bror, jag och min mamma och pappa som kommer dit som ska... Käka lite tacos och vi tar med lite doggy food till doggy här. Just like this. Oj. Det är mysig matta. Den är så gosig. Märta älskar matte med så att... Den passar dig perfekt. Ja, nu är det klockan 17:01 och vi ska vara klockan 6, Märta. Så vi kommer bli lite sena. Vi skyller oss.
Penis. Ja, gissningsvis så är klockan tio. Ja, klockan är strax tio och jag håller på att cykla hemåt. Vart hos min bror. Och sen har jag bara varit inne på ICA och handlat lite götta till kvällen. Så nu ska jag hem och mysa ner mig i soffan och kolla på någon film. Jag är faktiskt inte så trött. Jag hoppas att jag orkar vara vaken lite sent idag. Hoppas jag. Vi får se. Alltså nu har jag cyklat typ 8 kilometer snart. Plus att jag cyklade 4 kilometer innan hem från stan. Så cyklat en del idag. Handlat ananas, godis, chips. Nice. Home sweet home. Så är det någon som är som mig? Oh my god. Jag skulle gå in och köpa lite godis på ICA då. Ja, det blev liksom 2 Pringles-rör. Det blev ett vinerbröd och en lussekatt. Ett kilo godis. Och ja, vad kan det vara? 130 gram naturgodis. Tanken är ju ärligt talat att kanske smått börja dieta lite lugnt på måndag. Och varför köper jag då så här mycket? Alltså tror jag att det ska gå åt nu? Alltså klockan är 10 nu. Jag är typ fortfarande mätt för att vi åt så mycket tacos. Och nej men absolut. Bra där. Men ja, nu ska jag njuta av lite godis. Man måste göra det ibland.